live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. It was a crush, but I couldn't get enough. It was a rush, but I gave it up. Stefan Sten, i tisdags tog CHL-äventyret slut för Växjö Lakers. Det var Djurgården som tog sig vidare till åttondelsfinal. Matchen slutar 3-3. Vad säger du om själva matchen i sin helhet? Om själva matchen tycker jag att vi gör väldigt bra. Visst, vi har väl stundtals sådana perioder ibland när Djurgården får en lite längre sekvenser i våran zon och sådär. Men det är ett bra lag vi möter, så det måste man ju räkna med. Men rent generellt tycker jag vi gör en väldigt bra match, så att det känns surt, för jag tycker vi förtjänade att gå vidare. Du själv stod för ett väldigt fint spel. Vad säger du om det? Steg i rätt riktning, känns det som. Lite grann som hela laget har vi bland annat gett lite grann. Men jag tyckte det kändes bra stundtals. Sen är jag lite besviken på något mål där, men rent generellt tyckte jag det var helt okej. I helgen väntar återigen möten mot just Djurgården. Ni startar hemma imorgon för att sedan åka upp till Stockholm och Hovet och möta Djurgården på bortaplan. Ett så kallat back-to-back-möte. Vad säger du om back-to-back som upplägg? Jag tycker det är kul. Det är bra initiativ från ligan och starta de här grejerna med back-to-back. Särskilt, det var ju back-to-back i fjol med, men då var det mot olika lag. Och då gjorde ju förutsättningarna lite olika. Så nu att det är mot samma lag och ja, nej, jag vet inte. Det känns bra bara helt enkelt. Liksom att det är en kul grej att testa. Det är väl lite grann som NHL har haft det nu ett tag. Och får vi se ifall det är något för våran liga också. Då. Har ni bestämt vem det är som ska stå i morgondagens match här hemma? Nej, inte hört någonting än. Det brukar ju komma så här efter dagens träning då, dagen innan. Så vi får se vad Sam säger. Hur förbereder man sig just när man är två som turas om, så som du och Nils Torp gör, utan att veta om det är du som ska stå? Hur är man där varje dag? Jag brukar tänka mest på vad jag ska göra för att bli en bättre målvakt varje dag. Och det är det enda som jag fokuserar på. Det just jag över hur Stoffer gör det vet jag inte riktigt, men det är det enda jag tänker på. För om jag då väl förbereder mig på att vara bra varje dag och bli bättre, då tror jag även att jag kommer vara väl förberedd på matcher också. Ni har ju mött Djurgården en gång den här veckan. Ytterligare två möten väntar. Vad vill du se som förbättring? Oj. Enkelt, släppa in mindre, gör mer mål. Nej, men jag tycker bara vi ska fortsätta det vi har börjat med nu, och som jag tycker vi har blivit bättre och bättre här för de senaste matcherna. Så att bara fortsätta på inslagna vägen, skulle jag säga. Som målvakt har man ju förmånen att få designa sin egna mask. Du tillsammans med David Gunnarsson har ju designat din. Skulle vi kunna ta en titt på den, så får du berätta lite om dina tankar när du skapar den här? Jag gillar att ha rätt så mycket från min personliga bakgrund och även blanda in det då med Växjö, i och med att det är här vi spelar oss, såklart. Så jag har tagit med Selma som då är ifrån Sunne, precis som jag. Jag är med i Värmland. Jag tycker det är lite grann så här, protest kan vi inte säga, mer med en hyllning för att hon har varit det hon har gjort, och nu ska hon ju försvinna från 20-lappen, hörde jag, så tyckte jag då ska hon få vara på min igen. Liten kul grej. Och så har jag då alltid med Värmlandsörnen som är en liten skyddssymbol som då skyddar mig nu istället och hjälper mig att skydda Växjö. Och så här, det syns inte så bra, men David gillar att, liksom, jag vet inte om det syns i kameran här, får vi se.
har vi våran logga i alla fall här uppe. Och så har jag skrivit in Lakers under gallret på bägge ställena. Och så har jag även med, för jag hoppas att jag säger rätt, annars blir det pinsamt, men Sankt Sigfrid. Ja. alltså den här märket är lite överallt i Växjö, tycker jag, på ja, det är brunnar och det är olika märken här och var och i rondeller och sånt, så att jag tyckte det kan vara kul att ha med på masken också. Och sen så har jag även en symbol för min far på bakplattan. Ja, här. Så det är väl lite grann i historien hela vad jag har. Sen så har ju David och gjort väldigt coola små detaljer med stjärnor och ja, vad det nu är. Allt för möjliga olika grejer. Lite streck här och var. Och han är extremt duktig, så att jag gav han rätt så mycket fria händer också. Så att jag är nöjd. Ja, den är väldigt snygg och går ju i Lakers-färger också. Hur lång tid tar det från att man suttit ner och bollat idéer till att själva masken är klar? Det tar väl någon månad så där. Det beror ju på lite grann hur mycket David har att göra. Han gör ju masker åt, vad var han sa, en 50% av alla NHL-keeprar och det är svenska målvakter i KHL och i våran liga allihop. Och, så att han har ju en hel del att göra. Men jag förmår att det tog en månad och sånt där. Så att han bor ju nära, så att det är bra. Då säger jag tack så mycket och lycka till i helgens back-to-back-matcher. Tack så mycket.